man spolar tillbaka tiden och ser yngre ut i tre steg. Vi gör det! Steg ett, ansiktslyft. Kom igen, Jerry. Nu testar vi det här hemmagjorda ansiktslyftet. Står det hur lång tid det tar innan det blir permanent? Vi kanske skulle gå vidare till nästa steg. Färga på, farväl till grå. Få i färgen ordentligt, Jerry. Nej, men lägg av! Steg tre, kost. Kroppen hålls ung med nyttig mat, eller hur? Botten upp! Ja, vi försökte i alla fall. Jag bryr mig inte om vad Ginger säger. Den gråa färgen är ju jättefin. Grå färg? Jag fick grå färg på mig när jag gjorde min morgonrutin och kliade ryggen. Det betyder, jag är inte gammal. Dags att hälsa på ett visst loppskrälle. Du, katt, ge tillbaks bollen till min unge. Annars kastar jag den där bort till nästa vecka. Tänker du samma sak som jag gör?